Så, då ska vi se om vi hittar var den här, Alex. Vi skulle ju ha träffats och gjort en intervju för ett par timmar sedan också. Och då pratat om din bok, din senaste bok, Överlevarna. Men på grund av sjukdom så finns du med oss på länk istället och kan inte vara här på plats. Så det första jag måste höra är ju, hur mår du? Ja, men jag mår ganska bra. Jag mår helt okej. Okay. Det är bara det att man kan inte åka runt, liksom, runt i landet under de här tiderna av pandemier. Det känns som att det är, när man väl är sjuk så får man helt enkelt vara hemma. Men jag är väldigt ledsen på det, för jag hade verkligen sett fram emot att komma. Det är ju nämligen så att jag får ju inga priser, så att när jag väl får ett pris som också är så här fint, då vill jag komma och ta emot det. Så att jag är väldigt ledsen för att jag inte kunde vara där. Men vi är glada för att vi kan lösa det så här istället. Det är roligt att få ha med dig. Hur känns det då att vara årets Värmlands författare? Ja, men det finns det är väldigt speciellt för mig, därför att jag, eller av flera anledningar egentligen. Det första är ju att jag har en väldigt stark koppling till Värmland. Jag är uppvuxen i Värmland. Jag har bott i Uddeholm, och så framför allt så har jag ett landställe, ett torp uppe i Gustava, som ju är en del av min barndom. Eller man kan väl säga att det där torpet är min barndom. Och eftersom jag ju jobbar med det enda jag håller på med i livet, känns som, både i jobbet och utanför, det är att gräva i vad som hände i barndomen. Så att jag befinner mig väldigt mycket på det där torpet, alltså i huvudet. Så även om jag inte är i Värmland särskilt mycket numera, så är jag ändå i Värmland varje dag, så att säga. Jag är liksom, det känns som att Värmland är en del av mitt DNA. Och det är det första. Det andra är ju att just Värmland är ju väldigt speciellt, därför att, alltså, som författare så finns det ju en djävulsk tradition av historieberättande. Och jag skulle vilja säga att det inte bara handlar om författarna, även om ju, menar, allting från Lagerlöf till, liksom, Fröding, Tunström, alla de är otroliga historieberättare. Men jag skulle vilja säga att, och det är inte bara jag som säger det, men det finns i det värmländska lynnet en känsla för historier och för skrönor. Ingen annanstans i Sverige är man så duktig och så road av att berätta historier. Och därför är jag liksom väldigt glad över att vara en del av den traditionen och få det här priset. Det var ett långt svar, men jag hoppas att du förstår vad jag menar. Jag tror jag hänger med. Och det där med den värmländska berättartraditionen, det är ju någonting vi gillar att prata om här i Värmland. Vi ser det ju lite som ett kulturarv. Känner du dig besläktad med de här stora värmländska berättarna på något sätt? Är det någon du känner att du relaterar till eller har någon speciell relation med? Alltså min pappa gav mig, alltså han delade ut S.O. Lagerlöfs böcker en efter en. Alltså från att jag var 13 till 17 kanske. Så att det är väldigt som liksom, har ju format mig enormt, det här mustiga berättandet som hon stod för. Och hon var ju en spänningsbyggare också. Och jag är ju väldigt inne på det själv, att alltså jag tänker ju på historieberättande varje sekund. Alltså varför är det där en bra historia? Varför är det där inte en bra historia? Hur gör jag för att göra min historia bättre? Jag tänker på det, alltså jag är nästan besatt av det. Och därför, när man återvänder till en sån som är Selma Lagerlöf, då känner jag mig förstås besläktad, även om det ju är en hädelse att säga att man har en släktskap med Selma Lagerlöf. Men det får man inte säga. Jag förstår.
Du, om, det kan ju finnas de som lyssnar här som visste att nu är det årets Värmlandsförfattare jag ska höra, men inte känner till just dig och ditt författarskap närmare. Det är såklart svårt att göra en resumé, men om vi ändå ska göra ett försök, hur skulle du beskriva ditt författarskap? Du var inne på det här spänningsbyggandet, men i övrigt? Nej, men jag skulle vilja säga att det ju... Hur ska man beskriva det? Alltså det finns massor med svar på det, men jag har ju, alltså en resumé är ju att jag ju har skrivit en rad böcker som har varit självupplevda, och de som kritiserar mig, de säger att ja, han skrev först om sin pappa, sen om sin mamma och sen om sina bröder, och snart blir det väl att han skriver om sitt husdjur, har han ingen fantasi ungefär. Och sen så, alltså med start från den senaste boken Överlevarna, då tog jag då ett steg ut till fiktiv, att jag började skriva fiktivt. Och det var ett jävligt svårt steg för mig, för att jag hade ju gått från en värld där jag liksom kunde, jag hade en sanning att förhålla mig till, och nu så kunde jag då liksom, jag kunde helt och hållet skriva fritt vad jag ville, och det trodde jag skulle vara en välsignelse, att det skulle vara enklare, men det blev nästan svårare, för att jag tänkte det var liksom för många valmöjligheter nästan. Det påminner mig lite om när Spotify kom. Man hade hört om den tjänsten att men du kan bara gå in där och så kan du lyssna på vilken musik som du vill. Vad du än är sugen på så finns det där. Och jag minns att jag köpte ett abonnemang och så gick jag in och så bara, vad ska jag lyssna på? Det var så många valmöjligheter att jag stod där utan att lyssna på någonting. Och lite så var det med när jag började skriva fiktivt, att liksom, det blev för många valmöjligheter, så jag liksom kom ingenstans. Så den boken tog jättelång tid. Och nu håller jag på med nästa bok som ju också är ännu ett steg i den riktningen, där jag går ännu mer mot det fiktiva. Och kopplingen till Värmland i böckerna är ju väldigt stark, i det att jag ju alltid liksom hovrar som en drönare över det här torpet. Vad det än är för bok så hamnar jag alltid där till slut. Också i den här fiktiva boken som heter Överlevarna, så utspelar sig den ju på i ett torp i skogen. Så att det är liksom barndomens, det är liksom, det är på något sätt ground zero för mig. Och nu när jag skriver den här romanen som jag skriver på nu, den utspelar sig på ett tåg, och det här tåget går från Stockholm ut i de värmländska skogarna. Så jag hamnar alltid i Värmland till slut, vare sig jag vill eller inte. Du nämnde ju Värmland som sagt, och även barndomen, att den återkommer i dina böcker. Och en sak som har slagit mig när jag har läst dem, det är att du berättar ju inte alltid ur barnets perspektiv, även om det ofta finns närvarande. Men det är alltid barnets blick på något sätt finns väldigt närvarande, både i känslor och detaljer och rädslor som jag själv kan bli påmind om från min barndom, även om vi inte har samma barndomsupplevelser till exempel. Men du fångar alltid det där. Har du alltid haft nära till det, och är det lätt för dig att fånga barnets blick? Ja, men jag tycker det är så jäkla intressant, eftersom jag glömmer bort det mesta i nutid. Alltså, det är ju fruktansvärt, men jag kan ju ha ett möte med någon i en timme. Det hände mig för inte så länge sedan. Jag hade ett möte med en person i en timme. Och sen så gick jag ut och åt lunch. Och när jag skulle tillbaka från lunchen, då mötte jag henne på stan. Vi möttes på gatan av en slump. Och då sa hon hej. Och då så sträckte jag fram handen och sa, förlåt, är vi bekanta? Alltså och det uppfattas ju som arrogant, alltså. Att jag inte lägger märke till saker. Sanningen är att jag lägger märke till allt, men jag måste liksom glömma bort det. Och det kommer ju från barndomen. Man är uppvuxen i ett dysfunktionell familj som jag är, med en alkoholiserad mamma och en dysfunktionell pappa, får man säga, på massor med sätt. Då liksom, om man är med om galenskap en morgon med bråk och skrik eller vad det nu kan vara, och sen ska den här pojken gå till skolan, då måste han glömma bort det som just hände för att kunna fungera. Så det där, det liksom, det ligger i mig från barndomen, detta att jag liksom måste bara glömma. Allting måste bara bort.
Och det är ju otroligt besvärligt för mig i nutid att jag glömmer saker. Men däremot så är hela barndomen fullständigt intakt. Där, den kan jag liksom återskapa på en sekund. Och jag kan bara blunda äntligen och så kan jag hamna någonstans. Och det är också så jag gör, att jag liksom hittar en scen. Jag utgår ifrån ett minne och sen så börjar jag skriva det minnet. Och det ska alltid från en bild, en fotografisk bild som jag har i mig liksom. Och det är ju samma sak med liksom med barnets blick. På ett sätt så är jag fortfarande ett barn. Alltså jag kan ibland titta på mina barn och så kan jag tänka, varför tittar du på mig så konstigt? Du tittar på mig som att jag vore din pappa. Alltså, därför att jag känner mig som en 7-åring. Alltså. Jag känner mig som liksom en jämställd. Det är otroligt märkligt, men helt sant. Och det är jättejobbigt också. Det medför massor med bekymmer. Men det som det också har gett mig, det är ju den här, men måste man säga, att en förmåga att kunna återskapa det. För att jag är mitt i det hela tiden. Du, jag tänkte på, om man nu kanske inte har läst någon av dina böcker eller vill ge sig på dem nu, ta sig in i ditt författarskap. Har du någon favoritbok eller någon du liksom rekommenderar att börja med? Har du någon sån där som är en bra ingång till dig? Nej, men alla säger ju att Bränna alla mina brev är mycket bättre än Överlevarna. Vilket ju är deppigt, för att man vill ju alltid att den senaste boken ska vara den bästa. Och folk fattar inte hur sårande det är. Alltså någon som kommer fram och så bara, Bränna mina brev mycket bättre än Överlevarna. Då blir man helt knäckt. Men de menar ju inte något illa med det. De vill ju bara säga något snällt. Men så jag får väl säga den då. Den ska ju också bli film. Och så den som har svårt att läsa böcker. Det finns ju en sjukdom numera att man inte läser böcker. Och att ungdomarna inte gör det, tyvärr. Då skulle det kunna vara ett bra sätt att börja. Kanske liksom att den boken är väldigt liksom enkel och den är väldigt tydlig. Och den handlar då om att jag i vuxen ålder letar efter spår av en ondska i släkten. Och hittar en ganska, alltså det är ganska otroligt faktiskt att jag hittade liksom källan till hela min släkts liksom dårskap på ett sätt. I det att min mormor då hade en hemlig romans med min morfars största fiende, Olof Lagercrantz. Och jag fick de här breven i min hand och tänkte, det här är en historia som borde berättas. Så jag har liksom aldrig haft sånt stoff. Kommer aldrig ha ett sånt stoff igen. Jag minns när jag skrev den att jag tänkte att det här får jag inte sabba, för jag kommer aldrig få sånt här material igen. Men jag är i alla fall väldigt glad över den boken. Och den kom ut för några år sedan. Och nu så i somras så spelade de in filmen Bränn alla mina brev, där Bill Skarsgård ska spela Sven Stolpe när han är ung då. Och Gustav Lind, som jag tycker är en otrolig skådis, och Asta August. Så jag ser verkligen fram emot det. Och jag har också en liten roll i filmen. Just det, vad är det du ska göra? Servitör, va? Eller? Ja, det är som att du nu... Nu alltså säger det på något lite nedlåtande sätt. Nej, här. Det är en viktig alls. Roll. Det är en viktig roll. Den är avgörande, sa Björn Runge. Mm. Sen att den inte har några repliker, det förklarar han genom att säga att det är viktigt, blickarna är mycket viktigare än replikerna. Mm. Så att det är en scen där då den unga Karin och den unga Olof liksom kuckelurar på Sigtunas stiftelsen på en restaurang där, och jag är e-servitör. Jag passerar deras bord, jag ser att deras ljus inte är tänt, så jag tänder deras ljus då med en tändare, och sen så går jag ur bild. Så jag är med 4-5 sekunder i filmen. Men häftigt ändå. Ja, inte alls en liten roll. Det var inte alls så jag tänkte. Du, och om Björn Runge säger att den är viktig, så är det ju så. Och jag tänkte på den här balansen mellan dig och honom som regissör. Hur känns det att liksom släppa taget om din berättelse och lägga den i händerna på ett filmteam? Är det läskigt? Ja, det var faktiskt otroligt läskigt fram tills jag hittade ett förhållningssätt till det. För att i början... boken börjar med
ett uppslitande gräl som jag har med min fru Amanda. Och det är det som är det fina med böcker, att i boken så äger det här grälet rum mellan raderna. Man förstår att det är en katastrof, men jag skriver aldrig ut vad det är, därför att det är som, det känns som att det är privat, och jag vill inte lämna ut Amanda, jag vill inte lämna ut barnen. Jag vill få läsaren att förstå att det här var ett katastrofalt gräl, och liksom någonting måste göras mellan mig och Amanda. Men jag vill inte berätta vad det handlade om så mycket. Det funkar ju i en bok, men i en film så går ju inte det. Utan där måste då grälet liksom visualiseras, och det måste liksom ordsättas. Och så att när jag fick det första manuset, då var det alltså de första 7 sidorna är bara ett enda långt bråk som jag har med Amanda. Och det är ju väldigt så här, liksom, det är väldigt känsligt ju. Och jag bara tänkte, fan, hur ska jag liksom förhålla mig till det här? Jag säger saker i det här grälet som jag aldrig skulle säga till henne. Och jag liksom, det var hemskt på något sätt. Och jag hade jättemycket ångest och tänkte, hur kommer jag att framstå? Jag var ängslig liksom. Men sen så hittade jag liksom, sen hittade jag rätt väg in i det. Och det är nog mycket tack vare David Lagercrantz, som jag är författare också, och Olof Lagercrantz son. Därför att när jag höll på att skriva den här boken, som ju handlar mycket om Davids pappa, då ringde jag till honom och så sa jag att jag vill bara att du ska veta att när jag är färdig med det här så kommer du att få läsa och godkänna det här manuset, för det handlar ju ändå om din pappa. Och då så sa han då sa han att det ska du inte göra alls. Du ska inte för en sekund fundera på vad jag ska tycka om den här boken. Det här är din bok. Och jag tyckte det var så hederligt och underbart av honom att säga så. Och jag insåg att detsamma måste gälla Björn Runge. Det här är liksom hans film. Och jag måste släppa taget om den. Jag kan liksom inte hålla på och fundera på hur jag kommer att framstå eller sådär, utan... Och det var en underbart förlösande känsla när jag bestämde mig för att låta filmen bli någonting större än mig själv. Och helt enkelt släppa taget om den. Det var det skönaste som har hänt mig. Du, jag tänkte vi kan fortsätta prata lite om bilden av dig. När jag gjorde lite research inför vårt samtal här så kom jag att tänka på första gången jag förstod att du hade en Värmlandskoppling. Och det var 2008 i februari, ja, när du började blogga på Värmlands Folkblad ihop med din bror Kalle. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, självklart. Kommer du ihåg vad som hände första dagen? Nej, det minns jag inte. Men det var något skandalöst. Det var konflikt, minns jag på något sätt. Det var ju skandal. Men det första som hände var att deras servrar kraschade. För att det var ju en sån anstormning av folk som ville se vad ni skulle hitta på när ni kom in på vf.se. Så att servrarna höll inte för det. Och sen är det som du säger, det blev ju något skandalöst. För det var ju ofta så på den tiden kring dig. Det var väldigt roligt, men det var alltid lite på gränsen. Och ganska ofta över gränsen också. Så att det tog någon månad och sen så gav ansvarig utgivare upp, tror jag. Och så fick ni lämna VF som bloggare. Och jag tänker på den där bilden av dig. Om man har den i huvudet och så ser man dig nu när du... till exempel för några veckor sedan återvände till Filipstad med i egenskap av DN-reporter och gjorde ett stort reportage om samhällsförändringarna där, trygghetsproblematik och så. Utifrån sett så kan det där se ut som ett väldigt stort kliv. Hur känns det för dig? Är det samma skribent fast på nya plattformar och i ny förpackning, eller har du gjort ett stort kliv? Nej, men jag tror att jag har... hur ska man svara på det? Jo, men alltså, jag tror att alla människor utvecklas förstås. Så jag menar ju på att det där... Alltså, att det tillhör lite ungdomen att vara... Jag menar, jag tycker om att man... Att vara polemisk eller busig och sådär. Och sen så växer man upp och sen så får man andra mål och liksom andra... Och sen så blir man också bättre förstås. Alltså, jag är dubbelt så bra författare eller skribent nu som jag var då. Och det är klart att det är en del saker
alltså, för när man försöker ligga nära gränsen, då går man ibland över den. Och det finns saker som jag ångrar och som, ja, men, som blev fel och sådär. Så att det är inte alls så att jag bara garvar åt den tiden, utan jag ser det som en del av mig. Och jag ångrar den väl inte, även om jag fått betala ett väldigt högt pris för den. Det är fortfarande så idag att folk liksom använder den tiden mot mig och säger, ja, men han är bara en mobbare, eller han är en idiot och sådär. Och då pratar de om saker som jag gjorde 2007, 2006. Och det är ändå ett rätt långt straff på något sätt. Att fortfarande behöva stå till svars för det. Jag vill också mena att jag oftast faktiskt... alltså det jag gjorde var att jag häcklade liksom kändissamtiden. Det måste alltid någon göra. Alltså den är fånig och den ska häcklas. Och jag gjorde det. Så att jag tycker ändå att det liksom är... Ja, men som du hör på mitt svar så är jag ju ganska kluven. Men jag håller med om att jag är en annan person idag. Och det här med DN är ju också så här... Jag skulle aldrig falla mig in att skriva för DN för 10 år sedan. Det roar mig inte alls. Jag var på Systemet häromdagen och då träffade jag Anders Borg, du vet, den tidigare finansministern. Mm. Och han... Det var när jag precis hade fått jobbet på DN, så det var väl inte häromdagen då, det var någon gång i somras. Och då så sa han, grattis, du har blivit vuxen nu, Schumann. Så gick han. Och jag tyckte det var så, alltså det känns som att det kanske, det kändes som att, eller jag tänkte sen att det kanske han har rätt i. Man kanske äntligen har blivit vuxen. Är det en skön känsla? Ja, men det är alltid skönt att vara vuxen. Det är liksom, fan, man hatar, jag hatade att vara ung. För att det var så mycket som man inte hade koll på, man förstod inte och man var orolig. Och jag tyckte inte om min ungdom och jag var också så, jag hade också arbetslös. Jag ville så gärna bli författare men ingen ville ha mina texter och jag trivs mycket mer nu. Som vuxen, som ung. Mm. Du, jag ser att klockan går alldeles för fort här. Jag tänkte att vi ska hinna prata lite mer om Överlevarna som du nämnde. För den lanseras ju nu över hela världen, kanske jag överdriver. Men 30 plus länder i alla fall har jag sett att den har getts ut i. Och apropå det här med att vi i Sverige, många av oss har en bild av dig som kanske inte är helt uppdaterad för alla. Men hur är det att möta en internationell publik som inte har några, de kan ingenting om din familj och de kan ingenting om din bakgrund i offentligheten. Hur blir det där mötet med nya publiker? Men det är både och, måste jag säga. Det är ju otroligt skönt på ett sätt att jag menar, alltså när DN recenserade Överlevarna, då handlade första delen av texten om att ja, det kunde man ju inte tro att en person som var så elak, bla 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 bla. Alltså att jag alltid har det där med mig. Och det har jag ju inte, när jag kommer ut i andra länder så de bara, vem är du? Alltså, de läser ju bara boken. Och det kan jag tycka är ju faktiskt helt fantastiskt. Men det är klart att det är också en jävla uppförsbacke. Jag åkte till Tyskland nu i september för att boken lanserades där. Det är en stor marknad och sådär. Så jag var där i 6 dagar och de hade ordnat olika läsningar. Och du vet, jag tänkte på en gång att jag såg den här teatern de hade bokat 400 platser. Jag tänkte, vad menar de? Tror de på riktigt att det kommer komma folk hit? Det är ingen som har en aning om vem jag är. Så att jag fick ju panik och jag skrev då på Instagram, finns det några svenskar här i Berlin så kom gärna till den här teatern. Alltså då kom det ju massor med svenskar. Så att det var kanske, ja men du vet, 95 svenskar och 3 förvirrade tyskar i rummet. Och det där är ju liksom, det där är ju en uppförsbacke i det att det känns som att jag får börja om. Alltså året är 2006 igen och jag är nu nyutgiven. Och ingen vet vem jag är. Och det är 0 personer i signeringskön på bokmässan i Göteborg. Alltså det är liksom, jag kommer inte på, allting går runt, det är en märklig cirkel. Ja, vi får se då hur
hur framtiden ser ut på den internationella marknaden, om det blir samma framgångar som det har blivit här i Sverige. Jag ser på klockan att vi behöver avsluta. Stort grattis igen, Alex Schulman, till att ha blivit årets Värmlandsförfattare. Tack så jättemycket. Jag kommer nästa år, då ses vi. Det låter jättebra det. Då ses vi då. Tack. Tack. Ses.